Hej. Hej. Vad heter du? Liam. Vilket lag spelar du i? Trelleborgs IF. Okej. Vad tycker du är roligast på kampen? Matcherna. Okej. Är det någonting som du saknar på kampen? Nej. Ingenting? Om vi har en kamp nästa år skulle du vilja vara med då? Ja. Du blir inte EM nu ju. Mm. Har du något favoritlag i EM? I Spanien. Spanien. Något annat lag du gillar? Klubblag eller något sådant? Nej. Vem tycker du är världens bästa fotbollsspelare? Neymar. Okej. Då får du ha tack för att ställa upp intervjuer. Ha en trevlig sommar. Hej då. Tack. Hej då.